God morgon på er allihopa. Hoppas allt är bra med er. Med mig är det bra. Väldigt trött bara. Men annars är det väldigt bra. Tisdag den 18 oktober är det idag. Nu har man duschat. Man har sovit lite. Och nu håller man på och packar. För imorgon åker man hem. Man åker hem imorgon. Känns tråkigt men ändå skönt. För då får man träffa katterna. Så ja. Och pojkvänner självklart. Nu ska jag testa olika choklad. Den ska jag testa. Och den. Smakar jordgubb. Den var god. Den här får en 4 av 5. Den här får 5 av 5. Och nu den här. Det smakar gott. Men den får en 3 av mig. Nu går jag en promenad. Klockan är 16:15. Så häng med.
Nu ska vi gå och äta. Klockan är 20:57. Så häng på. Så hörs vi i nästa vlogg. Ta hand om er. Puss, hej.